Som produktionschef. Innan det så jobbade jag på ett företag som heter Mo Research. Och innan det var det Modo Forskning och Utveckling. Så det var kemi många år. Jag heter Roger Grönlund. Jobbar på Domsjöfabriken. Jag är utbildad inom processteknik och träförädlingens kemi. Så det här med biokemi är ganska nytt för mig. Som är med etanolframställningen. Så biokemin är nytt och spännande tycker jag. Ja, på Domsjöfabriker så är hela processen är ju en kemisk process. Så allt som händer i alla tankar och rör och reaktorer som vi har, det är ju olika kemiska processer som sker. Så det är ju superviktigt. Vi ska ju se till att produktionen rullar på ett bra sätt. Att de produkter som vi gör har rätt kvalitet. Att vi ska försöka minimera de störningar som hela tiden uppkommer. Så det är problemlösning av olika slag och jobb då för att få en stabil drift i hela processen. Sandra Hiller heter jag, jobbar på Domsjö Driftlab. Började intressera mig för kemi när jag gick på gymnasiet. Då läste jag samhällsprogrammet men läste efter gymnasiet ett basår på Umeå universitet. Därefter började jag läsa civilingenjör med inriktning i bioteknik. Jag läste 3 terminer där och fick ett erbjudande om ett jobb här. Så då tackar jag ja. Det här är våra miljöprover som vi späder och tillsätter i kuvetterna som vi hade. Fyllda med reagens så att vi kan mäta hur mycket syreförbrukande ämnen vi släpper ut i Moälven. Så att inte fiskar och växter dör. Ja, vi vill fortsätta utvecklas, vi vill fortsätta tillverka de här olika produkterna som vi gör, som alla kommer från trädet. Att vi ska kunna göra ännu mer värdefulla produkter från trädet. Ja, vår viktigaste råvara är ved som vi huggar upp till flis och kokar i 14 kokare. Och när vi har kokat ut cellulosan ur veden så blekar vi den och torkar och paketerar i balar och den skeppar vi främst till Asien och Kina och de länderna. Och det de gör är att de spinner den här cellulosan till tråd och kam, så kan man göra kläder av den, skjortor och vi satsar på hållbara produkter som kan ersätta bomull och oljebaserade produkter med våran specialcellulosa, så det tror jag på. Det som också är så häftigt med Domsjö, det är ju det här med miljöprofilen och möjligheterna som finns här. Så vi kan ju från ett träd kan vi göra nästan allting som man kan göra från olja. Och jag är ju verkligen brinner för de här miljöfrågorna och Domsjös positionering i det här är ju fantastisk. Så våra möjligheter att göra någon skillnad här på jorden är ju jättestora. Och det är vi som jobbar här som kan påverka det. Och det tycker jag är så häftigt.